Jag heter Kent Fagerfjell. Jag ska tala lite grann om vem är Jesus som ämnet är. Och utifrån evangelierna så berättas det ju att han är född i Israel, i Betlehem. Det var hans födelsestad. Men hans födelse var helt unik. Jag ska läsa från Matteus, det första kapitlet. Med Jesu Kristi födelse gick det så till. Hans mor Maria var trolovad med Josef. Men innan de hade kommit tillsammans visade det sig att hon var havande genom den heliga ande. Josef, hennes man, var god och rättfärdig. Han ville inte dra vanära över henne och därför beslöt han att i hemlighet skilja sig från henne. Men när han tänkte på detta, då visade sig en Herrens ängel för honom i en dröm och sa: Josef, Davids son, var inte rädd att ta till dig Maria, din hustru. Ty barnet i henne har blivit till genom den heliga ande. Hon ska föda en son och du ska ge honom namnet Jesus, till han ska frälsa sitt folk från deras synder. Hans namn på hebreiska var Yeshua, eftersom han talade hebreiska på Israel på Jesu tid. Och det namnet betyder frälsning. Så att han heter helt enkelt frälsning. Jesus är det grekiska namnet som han har i Nya testamentet. Genom profeterna i Gamla testamentet så hade Gud lovat att sända någon som skulle frälsa eller rädda dem, rädda oss. När de första människorna syndade så bröts den naturliga kontakten med Gud. Det som de hade, de var förlorade. Men redan efter syndafallet så lovar Gud att han ska sända någon som ska ta itu med människans synd en gång för alla. För Gud, han vill föra tillbaka människorna till gemenskap med sig själv. Därför säger han, om man fortsätter läsa, så står det att allt detta skedde för att det skulle bli uppfyllt som Herren sagt genom profeterna: se, jungfrun ska bli havande och föda en son, och man ska ge honom namnet Emanuel. Det betyder Gud med oss. Så Jesus hade ett namn till. Det var på hebreiska Emanuel, betyder helt enkelt Gud med oss. Som visar att Gud är för oss. Han längtar efter gemenskap med oss. Det är därför han sände Jesus. Och vi kan läsa om Jesus i Matteus evangelium och alla de andra evangelierna. Att han, de första 30 åren så levde han som en vanlig människa. Och antagligen var han husbyggare eller snickare. Inte förrän han döptes av Johannes döparen i Jordan så börjar han sin tjänst. Och Johannes, han säger, han är Guds son, Gud har visat mig det. För när den heliga ande kom över honom som en duva så sa han: detta är min son, sa Gud. Han säger också: se Guds lamm som tar bort världens synd. Och det var därför han kom, han skulle ta bort världens synd. Jesus började sin tjänst i Galileen där han väljer ut 12 lärjungar och vandrar omkring. Han undervisar, han botar människors sjukdomar, han gör stora under, ja, han till och med väcker upp döda. Men det är inte de religiösa, präktiga människorna som han vänder sig till, utan det är de vanliga människorna. Och många av dem var helt utstötta från samhället. Men det viktigaste han gjorde var inte undervisning och underverk, utan vi kan läsa det som ibland kallas för lilla Bibeln från Johannes evangelium, det tredje kapitlet. Där står det: ty så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att den som tror på honom inte ska gå förlorad utan ska ha evigt liv. Så att detta, han kom för att frälsa världen, inte bara de som levde då i Israel, utan alla människor. Han lovar att ge evigt liv till alla som tror på honom. I femte kapitlet i Johannes evangeliet så säger han: amen, amen, säger jag er, den som hör mitt ord och tror honom som har sänt mig, han har evigt liv och kommer inte under domen utan har övergått från döden till livet. Det är fantastiskt. Hur kunde han lova det?
Människan hade ju brutit mot Gud och var helt, hade syndat, och därför var hon dömd till evig död. Det säger också Bibeln att alla människor har syndat. Det står i Romarbrevet att alla har syndat och saknar härligheten från Gud. Så varenda människa var dömd att gå förlorad, dömd att dö. I Gamla testamentet kan vi läsa om att det krävdes att oskyldiga djur slaktades och dödades för synd som man hade begått. Och vi var alla dödsdömda och skilda från Gud. Men Jesus dog i ditt och mitt ställe. Det var den viktigaste uppgiften han hade. Han, säger Bibeln, var helt utan synd. Han gjorde alltid sin faders vilja. Men han som var utan synd, han tog på sig alla synder, alla våra synder, och dog på ett kors för att vi skulle få evigt liv. Det här är fantastiska nyheter. Det gäller alla som tar emot Jesus i sina liv. Evangelium säger, det betyder det glada budskapet, och det är verkligen ett budskap som är fantastiskt. Men det slutade inte med att han dog på korset. Efter 3 dagar så uppstod han igen och levde tillsammans med lärjungarna i 40 dagar och undervisade dem. Därefter så upptogs han till himlen, till sin faders rike, genom sin uppståndelse. Eller i sin himmelsfärd. Och där regerar han tillsammans med sin fader nu. Men han, det står också att han är där och försvarar oss. Han är vår försvarare mot fiendens angrepp. När fienden anklagar oss för alla möjliga saker, så är Jesus där som vår försvarare. Och Bibeln talar om att det var där han var från början. Det är det som är så fantastiskt. När man läser, kan läsa från Filipperbrevet, där det står: fastän han var till, var så till sinnes som Kristus Jesus var, står det i Filipperbrevet 2:5. Fastän han var till i Guds gestalt, räknade han inte tillvaron som Gud så som segerbyte, utan utgav sig själv genom att anta en tjänares gestalt då han blev människa. Han som till det yttre var som en människa ödmjukade sig och blev lydig ända in till döden, döden på korset. Därför har Gud upphöjt honom över allting och gett honom namnet över alla andra namn. För att i Jesu namn alla knän ska böja sig i himlen och på jorden och under jorden. Och alla tungor bekänna Gud Fadern till ära att Jesus Kristus är Herren. Så han blev, kom från himlen. Blev en tjänare, blev en vanlig människa, och därför har Gud upphöjt honom till att vara, han ska vara kung över allt. Och det står faktiskt till och med i Kolosserbrevet att att han var, i honom skapades allt i himlen och på jorden, det synliga och det osynliga, tronförstar och herradömen, makter och väldigheter. Allt är skapat genom honom och till honom. Så han fanns från början, redan i Bibelns första blad där det står att Gud skapade himlen och jorden. Då var Jesus där. Då var han där som tillsammans med sin fader. Det står till och med att han gladdes tillsammans med sin fader åt skapelsen, står det i Gamla testamentet. Tanken svindlar egentligen. Allting är skapat till honom, och det var honom som vi försökte döda. Men det gick när han uppstod igen. Men hela Bibeln faktiskt talar om Jesus. Från första till sista blad. Från skapelsen till uppenbarelseboken, där han framstår som den som är den kungen som har makt över allt. Det finns en röd tråd genom hela Bibeln. I Gamla testamentet är det löftet om den som ska komma, Messias, står där i. Och det betyder en smorde på hebreiska, för man smorde kungar, man hällde olja över dem när de var kungar, och han skulle bli frälsare också. Det grekiska ordet är Kristus, så när vi säger Jesus Kristus, så säger vi att Jesus, han är Messias, det är han som är den som Bibeln talar om. Han utlovade.
I Gamla testamentet finns det förebilder om hur Messias skulle vara. Vi har till exempel Josef. Hans liv är ett fantastiskt exempel. Och David är också ett exempel på kungen. Han är Davids son, står det ofta. Profeterna, de beskriver, alla profeter i Bibeln så talar de om Messias och hur han ska vara. Jesaja till exempel talar om hur han ska födas. Och där känner vi igen från julens evangelium, där det står ett barn blir oss fött, en son blir oss given, på hans herravälde, hans axlar vilar herradömet, och hans namn är under, rådgivare, mäktig Gud, evig fader, fridsförste. Helt tydligt, han är Gud. Den som kommer, han är Gud. Och vi kan också läsa om korsfästelsen i Jesaja 53, där det beskrivs hur han lider på korset. Står i Bibeln också, när tiden var inne så föddes Jesus, så föddes Kristus. Och det är viktigt att det är en historisk verklighet. Det hände i historien. Lukas är noga, han talar om att vem som var kejsare, vem som var ståthållare i Syrien och så vidare. Och Bibeln är alltid väldigt noga med att tala om var någonting hände och när det hände. Det är inte någonting som är flummigt uppdiktat det här, utan det här är historiskt. Det har hänt. Offret är gjort. Allting är klart. Jesus sa själv på korset, det är fullbordat. Det är färdigt. Man kan ta emot det. Det viktigaste är att du kan få lära känna Jesus idag. Det räcker inte med att känna till allt detta. Du kan läsa om i Bibeln, läsa alla evangelierna, läsa om Jesus. Det är fantastiskt. Men det räcker inte med att känna till. Det räcker inte med teori, utan du måste ta emot det. Så att det blir en verklighet i ditt liv. Jesus finns inte bara i himlen, han finns här. Han finns alldeles intill dig. Och du får säga till Jesus, här är mitt liv. Du får ta mig som jag är, kom och ta emot mig, rena mig från all min synd. Kom in i mitt liv, då får du förlåtelse och du får nytt liv, ett evigt liv. Du får bli hans lärjung och vandra gemenskap med honom. Han längtar efter att få gemenskap med just dig. Vi ska be tillsammans. Ja, Herre, tack att du har sagt att du är vägen, sanningen och livet. Att var en som kommer till dig tar du emot. Herre, vi ber nu att du ska dra alla till dig, Herre. Tack att du är den du är. Tack att du är vår frälsare. Tack att du förlåter all vår synd när vi kommer till dig. I Jesu namn.